Barnen, hur har ni det idag då? Idag ska vi läsa mer om Nils Holgersson. Kommer ni ihåg att han räddade en ekormamma? Eller han räddade ekorbarn, var det va? Han räddade ekorbarna så att de kunde komma till sin mamma. Tänk om de inte hade fått komma till sin mamma. Då hade de kanske svultit ihjäl. Eller pörs hade de nog törstat ihjäl. Det är nog så om man blir lämnad ensam ute i skogen och är alldeles liten så att man inte kan gå och leta rätt på vatten eller mat eller andra människor. Om man nu är människa, de här var ju ekorrar. Men ska man leta rätt på andra människor och kommer vilse i skogen, då ska man gå till någonstans där vattnet rinner. Och sen följer man vattnet dit det rinner. För då kommer man från kanske en bäck ner till en stor å. Och från å till en älv. Och vid älvar bor det alltid människor. Så då kan man hitta någon. Och så kan man låna telefon och ringa mamma och pappa. Just det. Vittskövle. Ett par dagar senare tilldrog sig ännu en sån där besynnerlig händelse. Nu kan jag knappt prata här. En flock vildgäss kom en morgon och slog sig ner på en åker borta i östra Skåne. Inte långt från den stora gården Vittskövle. I flocken fanns 13 gäss av vanlig grå färg och en vit gåskar som bar på sin rygg en liten parvel som var klädd i gula skinnbyxor, grön väst och vit toppluva. De var nu rätt nära Östersjön och på åken där gässen hade slagit sig ner var jorden sandblandad, så som den brukar vara vid havskuster. Det tycktes som om den där trakten förut skulle ha funnits rörlig flygsand som hade behövt bindas. För på flera håll såg stora planterade tallskogar. När vildgässen hade betat en stund kom några barn gående på åkerrenen. Den gåsen som stod på vakt kastade sig genast upp i luften med smällande vindslag för att hela flocken skulle höra att det var fara på färd. Alla vildgässen flög upp, men den vite, han gick lugnt kvar på mark. När han såg de andra fly lyfte han huvudet och ropade efter dem. Inte behöver ni flyga undan för dem där. Det är bara ett par barn. Den lilla parven som hade ridit på hans rygg satt på en tuva i skogsbrynet och plockade sönder en tallkott för att komma åt frön. Barnen var honom så nära att han inte torde springa över åkern fram till den vite. Han gömde sig hastigt under ett stort, torrt tistelblad och uppgav på samma gång ett varningsrop. Men den vite hade tydligen föresatt sig att inte låta sig skrämma sig. Han gick alltjämt kvar på åkern och såg inte en gång efter vart barnen styrde kosan. De vek emellertid av från vägen, gick över åkern och närmade sig gåskaren. När han äntligen såg upp var de alldeles in på honom och nu blev han så bestört och förvirrad att han glömde bort att han kunde flyga och skyndade undan de springande. Barnen följde efter, jagade ner honom i dike och fångade honom där. Den största av dem stack in honom under sin arm och bar bort honom. När parven som låg under tistelbladet såg detta sprang han upp som han hade velat ta gåskaren ifrån barnen. Men så kom han ihåg hur liten och maktlös han var och kastade sig istället ner på tuvan och hamrade urskönning på marken med knytnävarna. Gåskaren ropade på hjälp av alla krafter. Tummetot, kom och hjälp mig! Tummetot, kom och hjälp mig! Men härvid började pojken på att skratta mist i ångesten. Jo, jag är just den rätte jag att hjälpa någon, sa han. I alla fall reste han sig upp och följde efter gåskarn.
Inte kan jag hjälpa honom, sa han. Men jag vill åtminstone se vad de gör av honom. Barnen hade ett gott försprång, men pojken hade inga svårigheter att behålla dem i sikte. Förrän han kom till en sänka i marken där en vårbäck brusade fram. Den var varken bred eller mäktig, men i alla fall måste han springa länge ut med kanten innan han fann ett ställe där han kunde hoppa över. När han kom upp ur sänkan var barnen försvunna. Han kunde ändå se deras spår på en smal stig som förde inåt skogen, och han fortsatte att följa dem. Snart kom han till en korsväg, och här måste barnen ha skilts åt, för det gick faktiskt spår åt två håll. Nu såg parveln alldeles översiven ut. Men i detsamma fick han syn på en ljungtuva. Därför satt det lite vitt dun. Han förstod att gåskaren hade kastat det vid vägkanten för att visa honom åt vilket håll han blivit buren. Och därför fortsatte han sin färd. Han följde sedan barnen genom hela skogen. Gåskaren såg han inte till, men var helst han kunde ta miste om vägen låg ett litet vitt dun och visade honom till rätta. Parveln fortsatte troget att följa de här dunen. De förde honom ut ur skogen, över ett par åkerfält, upp på en väg och till sist fram genom en herrgårdsallé. Vid slutet av allén skymtade gavlar och torn av rött tegel, prydda med ljusa ränder och sirater. När parveln såg att här låg en herrgård, trodde han sig förstå vad som blivit av gåskaren. Säkerligen, sa han, har barnen burit gåskaren fram till herrgården och sålt honom där, och då är han nog redan slaktad, sa han för sig själv. Men han tycktes inte vilja nöja sig utan att få riktigt besked, och sprang framåt med ökande iver. Han mötte inte någon i hela län, och det var ju gott, för sådana som han brukade vara ängsliga för att bli sedda av människor. Herrgården som han kom till var en präktig gammaldags byggnad och bestod av fyra huslängor som omgav en borggård. På östra sidan fanns ett djupt portvalv som ledde in i borggården. Så långt sprang parveln utan tvekan. Men när han kom dit, då stannade han. Längre vågade han sig inte, utan här blev han stående och funderade på vad han skulle ta sig till. Parveln stod ännu kvar med fingret på näsan och tänkte, då han hörde steg bakom sig. Och när han vände sig om såg han en hel skara folk komma gående upp för allén. Han smög sig med största hast bakom en vattentunna som råkade stå bredvid portvalvet och gömde sig. De som kom var ett 20-tal unga män från en folkhögskola som var ute på fotvandring. De var åtföljda av en lärare, och när de hade hunnit fram till portvalvet bad denna att de skulle vänta där en stund medan han gick in och frågade om de fick se den gamla borgen Vittskövle. De nykomna var varma och trötta som om de hade gjort en lång vandring. En av dem var så törstig att de gick fram till vattentunneln och böjde sig ner för att dricka. Han hade en bläckportör, en slags mugg, hängande om halsen, och han tyckte visst att denna hindrade honom, för han slängde ner den på marken. Härvid gick locket upp så man kunde se att det låg några vårblommor i den. Portören föll ned alldeles framför parven, och nu måste denna ha tyckt att det öppnade sig som ett utmärkt tillfälle att komma in i borgen och få veta vad det hade blivit av gåskaren. Han smög sig hastigt ner i portören och gömde sig så gott han kunde under sippor och hästosört. Knappt var han gömd förrän den unge mannen lyfte upp portören, hängde den på sig och smällde igen locket. Läraren vände nu tillbaka och sa att de hade fått tillåtelse att komma in i borgen. Till en början förde han dem inte längre än till borggården. Där stannade han och började tala med dem om den gamla byggnaden. Han påminde dem om att de första människor som hade funnits här i landet hade måste bo i klippgrottor
kottor och jordhålor i djurhudstält och riskåtor. Och att en lång tid hade gått innan de hade funnit sig på att timra sig hus av trästammar. Och sedan, hur länge hade de inte måste arbeta och sträva innan de från timmerstugan med det enda rummet hade nått fram till att resa en borg med 100 rum som vitt Skövle. Det var för en 350 år sedan som de rika och mäktiga byggde sig såna här borgar, sa han. Det syntes väl att vitt Skövle var rest på en tid då krig och rövare gjorde det otryggt i Skåne. Runt omkring den fanns en vattenfylld grav och över denna ledde fordomstacks en bro som kunde vindas upp mot borgen. Över portvalvet fanns ännu idag ett vakttorn. Ut med borgens sidor löpte väktargångar och i hörnen stod fasta torn med metertjocka väggar. Men ändå var inte den här borgen rest i de allra vildaste krigstiderna, utan Jens Brahe som hade byggt den hade också lagt sig vinn om att göra den till ett prydligt och rikt sirat hus. Om de fick se det stora fasta stenhuset på Glimminge som var uppförd på en mansålder tidigare, skulle de lätt märka att Jens Holgersson Ulfstand, som var dess byggherre, inte hade frågat efter annat än att bygga stort och fast och starkt utan att kosta en tanke på att få det vackert och bekvämt. Såg de däremot sådana slott som Marsvinsholm och Svenstorp och Övedskloster som hade kommit till ett eller annat århundrade senare än Vittskövle, skulle de finna tiderna då hade blivit fredligare. De herrar som hade byggt dessa ställen hade inte försett dem med befästningar utan hade endast bemödat sig om att skaffa sig stora och präktiga bostäder. Läraren talade långt och utförligt och parven som låg instängd mot portören var nog bra otålig. Men han måtte ha legat mycket stilla, för portörens ägare märkte inte alls att han bar honom med sig. Slutligen gick ändå hela sällskapet in i borgen, men om parven hade hoppats att han skulle få något tillfälle att smyga sig ur portören blev han bedragen. För eleven behöll den på sig och parven måste följa med genom alla rummen. Det blev en långsam vandring. Läraren stannade i varje ögonblick för att förklara och undervisa. I ett rum fanns en gammal spisel och framför denna stannade läraren för att tala om olika eldstäder som människorna hade brukat under tidernas lopp. Den första eldstaden inomhus hade varit en stenhäll mitt på stuggolvet med en rököppning upp i taket som släppte in både regn och vind. Den andra hade varit en stor murad ugn utan skorsten och den hade nog gjort det varmt i stugan men också fyllt den med rök och os. Då Vittskövle byggdes hade människorna just hunnit så långt som till den öppna spisen som hade en vit skorsten för röken men också lät det mesta av värmen följa med upp i luften. Om den här parven någonsin hade varit häftig och otålig fick han då den dagen en god övning i tålamod. Nu var det väl redan en timme som han hade legat orörligt. I nästa rum som läraren kom till stannade han framför en gammal säng med hög sänghimmel och rika gardiner. Och genast började han berätta om forna tiders sängar och sängställ. Läraren gjorde sig ingen brådska, men han visste ju heller inte att det låg en liten stack instängd i en portör och bara väntade på att han skulle sluta. När han kom till ett rum med gyllenlädertapeter talade han om hur folk ända från de första tiderna hade klätt sina väggar. När han kom till en gammalt familjeporträtt berättade han om klädedräktens många öden och i festsalarna beskrev han forna tiders sätt att fira bröllop och begravningar.
Därpå talade läraren också lite om de många duktiga män och kvinnor som hade bebott borgen. Om de gamla brana och de gamla barnekovarna. Om Christian Barnekov som hade gett konungen sin häst mitt under flykten. Om Margareta Ascheberg som hade varit gift med Kjell Barnekov och som änka hade styrt gården och hela trakten i 53 år. Om bankiren Hagerman som var torparsjön från Vittskövle och hade blivit så rik att han hade köpt hela gården. Och om stjärnsvärdarna som hade skaffat folket i Skåne bättre plogar så att de hade kunnat överge det gamla spektaklet till träplogar. Som tre par oxar knappast kunde rubba. Under allt detta låg parven stilla. Om han någonsin någon gång hade varit odygdig och stängt igen källardörren om mor och far. Så fick han nu lära sig hur de hade känt det. För det dröjde i timtal innan läraren slutade. Till sist gick läraren åter ut på borggården. Och där talade han om människosläktets långa arbete för att skaffa sig verktyg och vapen, kläder och hus, möbler och prydnader. Han sa att sån gammal borg som Vittskövle var en milstolpe på vägen. Där kunde man se hur långt människorna var hunna för 350 år sedan och själv bedöma om det sedan dess hade gått framåt eller tillbaka för dem. Men detta talet slapp parven att lyssna till, för eleven som bar honom hade blivit törstig på nytt och smög sig in i köket för att be om en dryckvatten. När nu parven blev inburen i köket måste han ha försökt att se sig om efter gåskarlen. Han hade börjat röra på sig och därvid råkade han trycka för hårt mot locket så att detta sprang upp. Portörlock springer ju alltid upp och eleven tänkte inte vidare på den saken utan tryckte bara till det igen. Men då frågade kokerskan om han hade en orm i portören. Nej, jag har bara några växter, svarade eleven. Nu var det något som rörde sig där, envisades kokerskan. Eleven slog då upp locket för att visa henne att hon misstog sig. Se nu själv, men längre hann han inte, för nu vågade inte parven stanna kvar längre i portören, utan stod med ett språng på golvet och rusade ut. Pigorna hann knappast se vad det var som sprang, men de skyndade efter i alla fall. Läraren stod ännu och talade när han blev avbruten av höga rop. Ta fast honom, ta fast honom, skrek de som kom från köket, och alla de unga kararna rusade efter parven som kilade undan fortare än en råtta. De försökte att genskjuta honom i porten, men det var inte så lätt att få fatt i en som var så liten, och han kom lyckligt ut i det fria. Parven vågade inte springa ner åt den öppna allén utan vek av åt annat håll. Han rusade genom trädgården in på bakgården. Hela tiden jagade människorna efter honom under skrik och skratt. Den lilla stackaren flydde undan allt vad han förmådde, men det tycktes ändå som om människorna skulle vinna på honom. När han ilade förbi en liten arbetarbostad hörde han en gås kackla och såg ett vitt dun ligga på trappan. Där, där hade han gåskaren. Han hade varit inne på falsk spår förut. Han tänkte inte mer på pigor och karar som jagade honom själv, utan han klättrade upp för trappan in i försten. Längre kunde han inte komma för stugdörren var låst. Han hörde hur gåskaren skrek och jämrade sig där innanför, men han kunde inte få upp dörren. Den stora jakten som förföljde honom själv kom allt närmare och in i rummet skrek gåskaren allt ömtligare. I denna yttersta nöd tog parveln äntligen mod till sig och bultade på dörren av alla krafter. Ett barn kom och öppnade och parveln såg in i rummet. Mitt på golvet satt en kvinna som höll fast gåskaren för att klippa av hans vingpennor. Det var hennes barn som hade hittat honom och hon ville inte göra honom något ont egentligen. Hon ämnade släppa honom till sin egna gäss. Bara om hon hade fått klippa hans vingar så att han inte skulle kunna flyga sin väg. Men värre olycka kunde knappast hända gåskaren, och han skrek och jämrade sig av alla krafter.
Och lycka var det att kvinnan inte hade börjat klippning än tidigare. Nu hade bara två vingpennor fallit för saxen när dörren öppnades och den lilla parven stod på tröskeln. Men en sån som han hade kvinnan aldrig förr sett. Hon kunde inte tro annat än att det var självaste goa Nisse. Och hon tappade saxen i sin förfäran, slog ihop händerna och glömde att hålla fast gåskaren. Så snart denna kände sig fri sprang han mot dörren. Han gav sig inte tid att stanna. Men i förbifarten grep han parmen vid handslinningen och tog honom med sig. Och på trappan slog han ut vingarna och for upp i luften. På samma gång gjorde han en grann svängning med halsen och satte ner parven på den dunglatta ryggen. Och så bar det av, upp med dem i luften, och hela Vittskövle stod och stirrade efter dem. Det var dagens historia. Och vill du så kan du slå upp, eller be mamma och pappa att slå upp portör. Jag sa visst någon gång att det var en mugg. Men det är det inte. Utan det är en liten ask som man samlar växter i. Det fick barn göra i skolan förr i världen. De fick samla växter över hela sommaren och pressa dem. Och sen fick de ta reda på vad heter den här växten. Rödklöver, tussilago, prästkrake, nyponros, eller ja, vad det nu var för växter alltså. Och då lärde man sig växterna. Det var ju ganska smart. Okej, då syns vi. Hej, hej.